Så innan vi börjar här ska jag bara se så att den växer, den filen hela tiden. Ja, jag har godkänt. Så. Ja, det får ju vara lite formellt här då, men när vi Nu börjar blir vi här så. allvarliga. Ja, Ja. nu. Stela blir vi. Ja. Så. Sitt så allihopa nu. Ja. Nej, men ska jag introducera då, eller hur tycker ni? Du är ledaren. Det är du som är Okej. ledare. Min Så. broder. Ja, vi är bröder. Inte du och jag. Vi är inte bröder. Nej, du ska bli min syster. Jag ska Ja, adoptera dig. just det. Jag ska bli din syster. Nej, men det går. Stora syster då, tänkte du. Ja, jag tror nog att du är lilla syster faktiskt. Nej, men du vet ju att jag är mycket äldre än vad du är. Ja, men det är ju det jag menar. Men det är ju inte det är inte vad man är i ålder, utan det är väl om man kanske Nej. är. Nej. Nej, men du är lilla syster. Ja. Okej, nu tappar jag Där där får du igen. klippa bort. Nej, det ska vi ha med. Nej. highlights. Ja, men det är ju härligt att få en bra stämning i det här med lycka och glädje. Det är perfekt. Ja, det här blir jättebra. Du kan klippa bort och lägga in det som bloopers sen. Det finns ju vissa som gör det efteråt. Det är som Ja. de visar sådana här roliga, dråpliga grejer som de har klippt bort. Men ändå vill liksom, ja, lite grann på Det jag slutet funderar då. på hur de gör, alltså. Snacka om att komma från ämnet här igen. Vi kommer aldrig till saken. Jo då, det kommer. Vänta. Ja, någon gång. Ja, men det är Perfekt. härligt. Så då. Gör jag ett försök här då. Det ska låta. Okej. Okay. Jag har väl inte samma program som dig, utan jag har ett annat sätt att jobba på. Jaha, men du behöver inte höra ljudet. Nej. Nej, okej, sorry. Okej. Ja, det är skönt att ni får mig skratta i alla fall. Tack. Ska vi fortfarande vifta så här när vi vill avbryta så du ser det Ja, ska sen? vi hålla I... upp handen? Ja. Jag vill ju. Hur ska du få ordning på oss, stackare? Nej då, det är inga problem. Ja, tack för att jag fick skratta. Ja, det var väl det som var temat, va? Ja. Vi är uppvärmda nu. Ja. Och så gå och sminka mig här igen och känna att jag Du tappar sminkar dig. ögonskuggan. Ja, nej, men det behövs inte. Du kan lite foundation bara, lite highlights och sådär. Okej. Så fortfarande, jag har rostflagor i ansiktet efter att ha legat under bilen idag. Så att, Ja. Ja, det är därför du är så brun. Yes, nu då. Ja. Tack så mycket. Tack. Tack. Vi ser här då. Hej Leo. Vad Nu händer försvann här Lennart. nu? Vad sa du? Nu försvann Lennart i Ja, jag bild. ser det. Jag tror Ja. att jag fick på fel knapp där. Ja, det gjorde du. Det är inte lätt ibland när det är svårt. Ja, men ibland kan det vara svårt när det är lätt också. Där är den.